då så mina kära vänner, då ankommer vi alldeles strax till Nässjö och här rullar vi in till spår nummer 7. Och för resande som ska vidare med SJ:s tåg mot Alvesta, Hässleholm, Lund, Malmö och Köpenhamn klockan 17.49 över till spår nummer 4. Så SJ:s thank you.
Falköping central.